Vid 7,12 ska vi beräkna den inducerade spänningen i en viss krets. Vi vet att flödet genom kretsen, det ökar jämnt. Och jämnt, alltså ordet jämnt, betyder här att det ökar linjärt. Vi vet vad det är från början och vi vet vad det är efter en viss tid. I det här fallet så är ju tiden 2,4 sekunder och det ökar från 5 till 6,8 Weber på den tiden. Så hade vi ritat det i en graf så hade ju Fi mot T blivit en rät linje som ökar. Och vi beräknar helt enkelt lutningen på den. Och den lutningen är lika med den inducerade spänningen. Så skillnaden i Fi genom skillnaden i T, 0,75 volt.